Ställ dig mot spegeln. Vad är det som? Jag tänkte bara... Här är precis salongen, tre bögar nu som gör succé i landet runt. Här har nya, polisens nya vassaste vältränade vapen som har nu. Lås! Det är den nyaste modellen av Ferrari. Yeah! 4,7 mil. Ja. Förbättrarexpress uppmanar vi er att flytta. Och på deras höger sida flyttar gärna så ser ni bäst. Både start och landningar. En grön skönskotter! Justin Hall! USA! Wisconsin! The man, the myth, the legend! In place! Alaska! In the air! Stämmer i Sverige i världen som gör en backflip! En absolut rasrik för Justin Hall! Grabbar! Kolla, det kommer Sivert, han är mobbad för han har bara ett torn. Fast var, eller inte var, det är frågan. Går det bra med Counter-Strike? Helvete vad den reser! Oho. Det tar man vikten också den där.
här gången var det lite mer än en varm nypning. Ja. Ja väl. Det var så här oops. Att vi ordnade testor. En dag på racerbanan. Då måste man upp med kolven. Ska vi filma han som äger då? Byta. Ska vi se hur han ser ut med han som äger?